Jag heter Kjell Gerlin och har jobbat i Bastians Gruv AB. Kom dit 51 och sen 58 slutade skolan. Började yrkesskola inbyggd som är så populärt idag. De har uppfunnit hjulet igen. Och sen jobbade jag där till 78 när de lade ner industrin. Ja. Känner du igen det? Ja, jag känner igen. Vi var där alldeles nyligen. Ja. Här var då matsal och sen var det, fanns det en samlingslokal. Här kommer Stig Florman. Troligtvis. Jajamän, det var det. Han var lastbilschaufför ovan jord. Fin bil. Här det kommer dynamit. Det är från Norra Gyttorp, troligtvis. Den här killen var nog skyddsinspektör. Olsson tror han hette. Han till vänster, det är jag själv. Och Sven Pettersson och Olsson, det har nog varit någon typ av genomgång nere i gruvan. Här är på 225 meters nivån. Göte Andersson, han tar sig en kopp kaffe han och tycker att det här gått riktigt bra idag. Här kommer gruvfoglen ner på en kontroll. Hisschack, det var inte stort. Jag tror, om jag inte minns fel, så var det 150 gånger 160 måtten på det. Det var ett servicefordon. Det var nog inte enligt lagens mening riktigt. Skrotade ni med den eller? Vi gjorde allting ifrån den där. Det var det första vi hade. I och med att man började på att driva 16 kvadrat i area på orterna, så var det svårt att nå upp i taket med de detaljer som fanns. Det är också från verkstaden, under jord. Jag tror han hette Väinö, den här killen. Det var då i början när det vart liksom hjuldrivet. Förr då gick ju allting med räls och lok och vagnar. Och bekymret med det här, det var ju att få ner alla de här stora maskinerna. Om man tänker att den där maskinen skulle ner då i ett hål som var 140 gånger 160 eller 150 gånger 160. Man fick plocka sönder dem i små detaljer. Köra, hänga under hissen. Och sen plocka ihop det igen. Det här är nog en bland de första borrigarna som Atlas tillverkar. Det är byggt på ett skogsmaskinsunderrede. Och påmonterar då bommar. Det är Börje Karlsson som borrar. Och det här var då luftdrivna borrmaskiner. Och här är Väinö, han kör uppåtborrning. Vi hade ju så kallad skivrasbrytning. Vilket betyder att man borrar då grövre hål, 40 mm, rakt upp. I rader som man sedan sprängde. Här är Bengt Nokala. Det är också en bland de här första laddaggregaten som kom. Och det är Bengt Göran Danielsson och Karl-Erik Stenqvist. Där kom preliten i såna här säckar. Som man sedan fick fylla på i den där sprutan sen. Så pril samman med slang. Och då har man tändhatten med där. Och sen kör man då upp slangen i hålet. Och sen för man sakta slangen utåt sen.
och fyller med prill som kommer då från den där sprutan. Ett sånt där däck, det gick ungefär 1500 timmar sen var det slut. Och nu kör han väldigt sakta, det är för att inte köra ihjäl oss som står och filmar. Annars så gick det ganska så skapligt. Och de här stagarna som går ner, de är gjorda så att skulle man få ett ras på hytten så släpper de. Som en säkerhet. Men hur det går med gubben som sitter i när taket faller ner, det vet jag inte, men... Händer det några olyckor när du jobbade? Ja, det gjorde det. Jag var nog med om... Var det, kan det ha varit 3 dödsfall? Och det mesta det är ju fallande sten. Det ökar ju betydligt i och med att de här stora maskinerna kom och man fick höja arean på orterna. Så att, men, det behöver inte vara stor sten som ramlar från 4 meter och slår i huvudet så gör det ont. Det är jag själv under filmning. Nu har vi fått mera rätt hastighet på saker och ting. Det här är matsalen. Det är ovanjord. Det är han, så kallad vitlöken, Anders Andersson och Bengt Nokala. Och Olander här. Och sen jag själv. Han var långhårig. Det här är en kille från Hörken som var före detta fiskhandlare. Han fick också heta Fisken. Han hette Harry egentligen. Och pipa rökte man på den tiden, vad gott det var. Det är Jan Ljungström som gick först där. Det var jag och sen gruvfogden Lennart Stenqvist som filmade här. Och det här är skippen när han kommer upp och tömmer berget nerifrån gruvan. Det är bara helt automatiserat även på den tiden. Så där tömde han. Och här kommer det en liten dumpelastare. Det är en del av transportfordonen som fanns då. Vi har även en boggedriven lastbil från Volvo. Något specialbygge som gjordes. Den enda i sitt slag. En som heter Anders Andersson här i kommun som körde den där för det mesta. Och här kommer det som vi kallar för Lisa. En Volvo-dumper som också provades. Så hade man en omlastningsstation. Hur djupt var det? Som man tappade ner. Det här var på strax ovanför 225 meter. Ner i en ficka här och sen transporterades... Det vidare sen med vagnar och lok ut till krossen. Det är Lennart Stenqvist, han var gruvfogde där och har bekymmer med sin kamera. Och det här kommer då från den här fickan som de tömde med lastbin och dumpen. Och här där går det då ner i en större kross. Vad var det för något man bröt i Bastkärn? Det var järnmalm. Och manganrik sådan, så att det var nog en bland de manganrikaste järnmalmsgruvorna. Och det gick mest till fartygsplåt. Oxelösund. Jag var arbetsledare på slutet, men så hade jag mest hade väl hållit på med maskinlastning. Och gruvbyggnad och dylikt. Det här är en lastmaskin som kommer. Det fick man transportera med berget till skopan och tömma sen i schakt som gick vidare neråt. Här kommer det här loket. Det är
ett gialok, en Grängesberg. Det här är då på 225 meters nivå. Mm. Och han har åkt ungefär en 600-700 meter med de där vagnarna. Och här har han då radion på magen som man kan flytta fram loket så att vagnarna passar emot krossen. Och det är Göte Andersson. Det här är lite större krossare än vad man har sett ifrån Kavletorp. Men idag då är de fortfarande väldigt små. Vi hade väldiga bekymmer med vatten. I och med att man hade hela fäbodbacken ovanför gruvan som dränerade ner här. Om jag inte minns fel så pumpar vi 2500 minutliter dygnet runt ur gruvan för att hålla nivån på rätt nivå så att säga. Mm. Så det fanns stora rörledningar som var inborrade i berget för att... Det här är då baksidan på när han tömmer vagnen. Här ser man då luftcylindern som kommer upp där. Trots att det här inte är allt för avlägsen tid sedan. Beroende på hur man räknar så de flesta som är med på de här filmerna utom de yngre killarna, de är idag borta tyvärr. Och de flesta dog i cancer. Det är märkligt också. Men med tanke på dieselavgaser och den miljön så var det kanske inte så konstigt. Trots försök med såna här maskar och hindra damm och... Och det var ju diesellok och det... Dieselröken han gick ju raka spåret ut i luften. Det här är då från 265 meters nivå. Här har man då tömt bergen ner från krossen och under krossen då är det en bagga som går fram och tillbaks och matar ner i en ficka som sen i sin tur tömmer i skippen, hissen. Och det här gick helt automatiskt. Så under den här fickan så fanns det en våg som sa ifrån när det mängden berg i fickan var som den skulle vara. Och här kommer hissen med ett last då. Och det är då uppe, nästan längst upp i laven, cirka 50 meter ovan marknivå om man säger, där den tömmer. Den tömmer då i en ficka ovanför krossarna i anrikningsverket. Det fanns då styrskenor på sidan som tog tag i de där hjulen. Så när hissen kom upp då gick det in i en S-kurva och öppnade på så vis. Mm. Och det här är då från anrikningsverket. När det kommer ner först efter att hissen har tömt. Och vatten gick det åt mycket. Det gällde att spola det här berget hela tiden så att det var så rent från jord och dylikt hela tiden. Plus att hålla ner dammet. Men renade de vattnet sen? Nej, det gick ju ut på såna här dammar, sligdammar nedanför. Mm. Och här är det här vedlagsiktet.
Och det är magnetseparatorer som sitter här. Här är en dam som heter Nanni Kostela som sitter och tittar på berget hela dagarna. Det som man var rädda för de här, den här i mitten konkrossen, det var om någon hade lyckats tappa en slägga, vilket hände då och då. Och det som hände när en slägga kom ner i den där konkrossen, det går inte att beskriva. Dels havererade krossen och sen den där släggan, den fick sig en ny på, då kunde den fara precis vart som helst. Det var som en kanonkula. Det är Ragnar Hagström. Han var liksom boss och första man i anrikningsverket. Och där är hisskontrollrummet. Den gick ju då helt automatiskt i normala fall, men den gick även att köra för hand. Det här är smedjan. Det är mannen till vänster, det är Börje Olsson och Agne Karlsson. Och sen är det en rapppojke. Agne Karlsson, han var från Högfors, Småskruvan. Dragspelare, duktig sådan. Här kommer ett skiftlag. Göte Andersson var tvungen att hälsa. Lennart Stenqvist, nu har han säkert fått något fint att fylla i. Det är på förmånskontoret. Lägg märke till snurran där nere. Gårdagens räknemaskin. Eller Blomberg, han var arbetsledare på det ena skiftlaget. Här håller vi på och fyller i filmer. Jag kommer inte ihåg namnet på honom, men han var nog lite sen. Han har fått nya kläder och för det Blomberg tittar på klockan än. Hon är kvart över ett, de skulle nog ha börjat ett, tror jag. Mat smakar alltid bra. Agne Karlsson, han vilar riktigt han. Så här är då anrikad slegmalm som ligger. Och det kunde då lastas på järnväg eller på lastbil. Huset där borta, det är utlastningen som man kunde köra direkt ut på järnvägen. Eller också köra till vänster och lägga upp så här. Det här är en kille som heter Ingert Karlsson. Han var expert på det här med att köra traktor. De här lastbilschaufförerna som kom, de vart inkallade lite extra ibland. Och den här sligen, den är ganska så tung. Så att när man har lastat full last på bilen så är det inte så mycket på flaket. Så det fanns ju de som ville ha full last. Och Ingert han vägrar. Men det, chauffören kan ju vara som alla andra lite envisa. Så han lastade väl till de tyckte att de har fått full last. Och sen skulle de försöka åka. Sen det visade sig att det gick inte. Det här är avfallet som kommer ner här. Och det läggs upp då som en stor slamdamm som hela tiden fylls på. Roland Norgren, han var arbetsledare för reparation. Finns inte mycket dataskärmar om man tittar. Gudskelov. Det här är nog ifrån
kontoret. Det här är CV Fallstaden och gruvingenjör. Han kollade så vi kom dit vi skulle, både ovan och under jord. Det är Irma Stenqvist. Hon skötte löningar och bokföring och dylikt. En bokföringsmaskin eller? Ja. Och datorn bläddrar hon i nu. Chips. Och det var inga error. Och räknar säkert lön här. Det här är Bergslagens sparbank. På den tiden hade de, tog de inte betalt för att åka ut till industrin och betala ut lön. Idag får man betala om man går till banken och sätter in pengar. Det var lite skillnad. Då fanns det resurser att åka ut och betala ut löningarna på arbetsplatsen. Där gick Breitholtz till höger. Och det är nog frågan om att det här är nog min sista arbetsdag i den här industrin. Det är Ragnar Hagström och Sven Pettersson. Kommer ett krossdjur. Det här är nog under nedläggningen. När de har transporterat upp material från gruvan. Ja. Här kommer underredet till den där borraggregaten. Det är under nedläggningen. Och här kommer själva borrhuvudriggen. Ja, de skulle troligtvis säljas till något annat stackars gruvhåll. Men de ser ut att montera hopet igen. Irma. Och Fallstaden. CV kallarna. Dick Breitholtz. Den enda från den här industrin som fick ett arbete sen, det var våran chef. Han börjar i Fagersta. Det är Lennart Stenqvist som åker upp. Hej svejs. Det var nog sista svängen. Nu bryter vi strömmen. Det är Per-Åke Stenqvist. Nu var det slut. Det var nog det sista de gjorde vid den här gruvan. Nu är det stopp. Det var där de hade flyttat in. Va? Det var där de hade flyttat in. Nu plockar säkringarna bort. Det där fick jag göra en påskhelg en gång. Byta en sån här säkring under full drift. Jag har aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Det var inte skoj. Men de var tvungen tillbaka till en ny säkring för pumparna i gruvan stod still. Det är sista skiftet.